Men vad gjorde du innan då? Innan det så var jag gynekolog. Vad intressant. Alltså, det är ju... Just att man väljer det, det är ju alltså, intressant att man... Nej, men det var helt naturligt för mig, kände jag. Jag gick ju läkarutbildningen. Och sen efter ett par år så måste man ju välja inriktning. Och då kände jag att jag var mest intresserad av liksom fortplantningsorganen och hur allt det fungerar. Och så att det kändes väldigt naturligt. Ja. En jättespännande värld liksom. Men vill du tillbaka sen eller när du mår bättre? Nej, det går inte. Det var så otroligt stressigt. Det var så mycket nedskärningar. Jag kan tänka dig hur intimt möte det är. Liksom. Och så vill man ju ha tid. Det var bara löpande band. Liksom. Det var bara snippa på snippa på snippa på snippa. Hela dagarna. Alltså, jag vill inte se en enda vagina till i hela mitt liv. Vi gick in i slidväggen kan man säga. Den var bra. Nej, men den var inte så kul. Jo, den har jag inte rört för. Det var dåligt skämt, ursäkta. Den var kul. Jag har gått in i slidväggen, va? Men undersöker man sig själv då, eller?